Vi har träffat komikern Johan Glans och utmanat honom i en skrattkamp. Så hur känns det att sitta här? Ja, det känns väldigt bra. Jag är väldigt glad att få frukost. Och du är pappaledig just nu och är hemma i Skåne. Ja, det är jag. Vi födde vår bebis nere i Malmö, så tänkte att det kommer vara trevligt att vara här bland familj och släkt och sådär. Precis, så ser det annars ut. Det är turnén snart. Ja, min turné börjar i... ska göra en Skåne-turné, så jag ska vara i 15 olika städer. Och det börjar den 5 mars. Vad tror du folk lockas av? Ja. Vad är det som lockar folk? Ja, det kan inte vara min skönhet ju. Så att... Nej, jag vet inte. Folk vill ha roligt. Och det vill jag också. Så jag hoppas det smittar av. En av grenarna var att få den andra att skratta via grimager. Och den andra gick ut på att få den andra att skratta genom en vits. Jag önskar mina föräldrar kunde se mig nu. De hade varit så stolt över mitt yrkesval i livet. Då kör vi här. Varför har gamla kärringar Colgate, alltså tandkrämen, i trosorna? Jag vet inte du. För att få mindre hål. Vad var det sämsta jag hört? Då är det din tur nu då. Skäms för jag skrattar åt det. Det var en man som kommer in till doktorn. Och så säger han: doktorn, jag har så fruktansvärt ont i min axel. Och så säger doktorn till honom: du måste sluta onanera. Så han: jaha, varför det då? Ja, för att jag ska försöka undersöka dig nu. Som avslutning på vår glansiga träff med Johan gick vi till en buskisaffär där Johan och vår reporter tävlade om bäst utklädnad. Hej Sverige! Sverige! Vad fan är festen? Efterfest!